Ylva Johansson, nytillträdd arbetsmarknadsminister. Hur kommer arbetsmarknadspolitiken att förändras nu när Sverige just genomgått ett maktskifte? Det kommer att bli ett helt annat fokus på jobbpolitiken, så att det kommer att stöd av investeringar som kan ge att fler jobb skapas. Men arbetsmarknadspolitiken kommer att läggas om för att i första hand se till att de lediga jobben tillsätts. Vi har idag många lediga jobb som inte tillsätts, och det är dåligt för svensk tillväxt. Och vilka är de största utmaningarna? Största utmaningen är långtidsarbetslösheten och ungdomsarbetslösheten. I vilken ände kommer du att börja nu? Jag kommer att börja med ungdomsarbetslösheten. Det är det som står först och högst på min dagordning. Men jag kommer också att arbeta med hur vi förnyar arbetsförmedlingen och hela arbetsmarknadspolitiken för att få en bättre fungerande arbetsmarknad. Vad har du för långsiktiga, konkreta mål som arbetsmarknadsminister? Det är bra med rörlighet på arbetsmarknaden. Den skulle behöva vara ännu högre än vad den är idag. Och det ställer stora krav på matchningen och det ställer stora krav på utbildningspolitiken. Och det är mitt långsiktiga mål, att få en väl fungerande arbetsmarknad som snabbt kan ställa om, så att Sverige kan vara bäst på att anamma ny teknik, nya metoder, nya innovationer och vara med i framkant på det som händer. Det är det långsiktiga målet för arbetsmarknadspolitiken. Sen handlar det om att också skapa och se till att de som har en svag ställning på arbetsmarknaden kan rustas för att kunna få riktiga jobb. Och där är utbildningspolitiken viktig, men också andra typer av subventionerade anställningar. I Daniel Suhonens bok Partiledaren som klev in i kylan så beskrivs detaljrikt hur det gick till när Håkan Juholt avgick. Vad säger du om den bild som målas upp? Jag har inte läst hans bok, den har inte kommit ut än. Och jag satt inte i verkställande utskottet, så att jag vet inte. Men känner du igen dig i att partiets maktelit konspirerade mot Juholt? Enligt författaren så ska det ha varit ett totalt myteri. Jag tror man ska ta den typen av starka uttryck med en nypa salt. Men jag hade inte den insynen. I ett blogginlägg 2012 i nyår så skriver du: vårt usla läge och låga förtroende kan inte skyllas på någon annan. Anser du att du har en del i att han tvingades avgå? Nej, det tycker jag inte, men jag står verkligen för det jag skrev i mitt blogginlägg. Socialdemokratiska partiet tappade förtroende dramatiskt, och i politiken är förtroende allt. Och då fanns det en del som tyckte att man skulle säga att det här var medias fel eller det var andra partiers fel att vi tappade förtroende. Och det tycker inte jag. Jag menar att man som politiskt parti alltid har det ansvar för sin egen politik och sitt eget förtroende. Så att det var partiet som var ansvarig för de låga förtroendesiffrorna. Och ytterst är det alltid så att partiledaren är ytterst ansvarig för partiet. Och det vill jag säga i mitt blogginlägg, och det står jag för fortfarande. Stefan Löfven ska enligt boken under VU-möten ha reagerat hårt mot läckor inom partiet. Hur ser du på att det läckte ut information? Det är aldrig bra när det läcker. Tack för det, Ylva Johansson.